Någon annan måste ha ringt på för det första. Men det är ingen där utanför. Bort till fönstret. Det sitter fast. Att jag aldrig kan få det här fönstret reparerat. Ingen där förstås. Ja, nu måste jag ta hand om den där stackaren på golvet. Jag lägger honom på soffan. Jag måste kicka igen dörren i förbifarten. Aj, aj. Har du inte sagt, Tintin, att din dörr alltid är öppen för oss? Och så slår du den rakt i ansiktet på oss. Jag är förfärligt ledsen. Det var verkligen inte meningen. Men snälla ni, hjälp mig att lägga honom på soffan här. Är han död? Vad är det som har hänt egentligen? Nej, han lever. Hjärtat slår. Vad som har hänt? Jo, en man ringde och bad att få träffa mig. Han hade något viktigt att meddela. Och när det ringer på dörren och jag öppnar, så ramlar han medvetslös in i rummet. Men hur kan du veta att det är samma man som ringde? Du har ju inte hört honom säga någonting. Det kan jag ju inte veta, men jag antar. Jaha, en kullslagen pedestal. Både fönstret och en urna sönderslagen. Vill du förklara detta slagsmål som antagligen har varit här, va? Nej, det var inget slagsmål. Bara fönstret som hade fastnat när jag skulle titta efter om någon smet iväg härifrån. Ni vill väl inte påstå att jag skulle ha slagit ner mannen? Det sa jag ju inte precis. Förlåt, men vad har jag här att göra? Det är väl snarare jag som ska fråga er. Ni kanske kan ge oss en beskrivning på den som anföller. Anföll? Vadå anföll? Jag råder er att inte skämta med oss. Vad heter ni förresten? Så underligt. Jag kommer inte ihåg. För sista gången råder jag er att inte driva med oss. Vad heter ni? Ja, vad heter ni? Kläm fram det kvickt nu. Men om han menar vad han säger, det är kanske amnesi. Vad har anemi med den här saken att göra? Amnesi. Han har nog fått en hjärnskakning med minnesförlust. Sånt händer ju dagligen. I ert ställe skulle jag nog ta honom till ett sjukhus och låta undersöka honom. Vad säger du? Ja, vi gör väl ett försök. Jag tror ändå inte på Tintins teori om amnesti. Egendomligt alltihop. Jag begriper faktiskt inte ett dugg. Ja, tills jag kommer på någonting är det väl bäst att få en ny ruta insatt. Hallå, är det glasmästaren? Kan jag få en fönsterruta insatt idag? Ja, Tintin. Kommer ni med samma? Vilken tur!